Vad gör jag här? Det är bara 4 mil hem till Sverige och ändå känns det som att jag har rest jättelångt. Men jag kom till Danmark för att det kändes som att jag var tvungen. God morgon. Sverigedemokraterna närmar sig nu en plats i riksdagen. Och för andra undersökningen i rad så kommer Sverigedemokraterna över riksdagsspärren med 4,5%. Situationen i Danmark och den svenska situationen är ju på något sätt speglingar av varandra. Man har räknat på att kunna spara väldigt mycket genom att stoppa då invandring, precis som vi vill göra. Danmark är Sverigedemokraternas drömland. Om de kommer in i riksdagen, blir Sverige som Danmark då? Det är därför jag är här. För att det som börjat hända i Sverige redan har hänt i Danmark. Under flera år har det främlingsfientliga partiet Dansk Folkeparti styrt invandrarpolitiken. Och spänningarna i landet växer. Hur mår ett land av det? Danske værdier, danske regler, danske traditioner, og ikke ønsker at omgøre det danske samfund. Det er naivitet at sige, bare tale om menneskers rettigheder. Du må tale om, hvilke mennesker, om hvad er det for en kultur, disse mennesker hører hjemme i. Der skal aldrig bygges en moské i vort land. Muslimerne er rod til alt ondskab i Danmark. Jeg ønsker ikke Danmark som et multietnisk, multikulturelt samfund. Vi skal køre på Øresundsbroen her snart. Det här känns nästan som att åka in i Mexiko. Hej, hej. Varsågod. Tack så mycket. Ha en god afton. Ja, hej, hej. Det är Danmark. Vi Jörgensen. Samma söndag när kjolen håller fri. Lungande myten säljer det i bort. När mitt unge röde hjärta. Jag har alltid älskat Danmark. Vad finns det att inte gilla med Danmark? Sverige var regler och allvar. Danmark, det var frihet och gemyt. Vi hade Volvo och för att kränga den valde vi ord som säkerhet. De hade Tuborg och för att kränga den satte de en alkis på etiketten. Men någonting har hänt med det gamla, avslappnade och hyggliga Danmark. Ska vi se om vi hittar till Nørrebro? Det här är det. Det här huset, det röda i mitten. Nørrebro var arbetarkvarteren som blev invandrarkvarteren som blev Dansk Folkepartis värsta mardröm. Det är här jag ska bo. Jag ska försöka leva ett normalt danskt vardagsliv för att förstå vad det är som har hänt. Om det är någon som kan svara på hur det är att leva med ett främlingsfientligt parti vid makten i praktiken så är det danskarna. Det finns de som säger att allt började med Mogens Glistrup. 1971 går han ut i tv och berättar att han inte betalar skatt, trots att han tjänar miljoner.
skattesnyderne i dag är sammanlignade med järnbanesabotörerna under besättelsen. De gör ett farligt jobb, men de gör ett fäderlandsnyttigt jobb. Mogens Glistrup upptäcker snart att han älskar rampljuset. Och media älskar Mogens Glistrup. Han startar Fremskrittspartiet och presenterar sitt politiska program på en pub på Tivoli. Bland annat vill han lägga ner försvaret och ersätta det med en telefonsvarare som säger "Vi ger oss" på ryska. Glistrup lockar med nollskatt och vill avveckla i princip allt som kostar pengar. Statsministerpassen ska avskaffas. Den ska avskaffas? Ja. Vilken post ska vi ha? Minister tar avveckling av sin verksamhet. Fremskrittspartiet blir Danmarks näst största parti. Men det är allt. Ännu är det ingen som pratar om muslimer. Eller om de främmande, som man säger här i Danmark. Nu ska vi ut på äventyr, äventyr, äventyr. Och vi vill synge den lille visen mens vi flyr. Det främlingsfientliga partiet Dansk Folkeparti har fått ett enormt inflytande över Danmark. Ändå har landet betydligt färre invandrare än Sverige. Så hur kunde frågan bli så stor? När jag var liten sa folk att man blev främlingsfientlig av kristider. Om man är fattig finns det liksom inte plats för något annat. Eller någon annan. Så jag letar efter något liknande här. Fattiga danskar som käkar frostskadad potatis och eldar grenar från bombade träd. Hej, hej. Jag vill gärna ha en kaffelatte. Ja. Ska du ha den med eller? Nej, det är till här. Till här? Ja. Men folk verkar ha det rätt bra i Danmark. Det är ett av Europas rikaste länder och de har en ovanligt låg arbetslöshet trots den ekonomiska krisen. Han verkar ju till exempel jätteglad. Varsågod. Tusen tack. Det var så lätt. Varsågod. Om det finns en förklaring så är det i alla fall inget som märks på ytan. Men vad pågår i Danmark? Bakom artighetsfraserna? Vad funderar den helt vanliga dansken på? Mandlite. Det är dejligt. Ja, vill du ha? Ja. Ja. I Sverige så kanske vi får in ett parti, ett främmandefientligt parti i vårt folketing, i våras folketing. Sverigedemokraterna. Ja, du kan, ja, du känner dem. Ja. Så jag tänkte spöra hur det känns att ha ett främmandefientligt parti i folketinget, om jag oroar mig i onödan. Det har betydet en gradvis förråelse, en sämring av debattnivået. Inden for de sidste 5-10 år er det blevet mer og mere tilladt at sige det rene svineri om fremmede. At de formerer sig som rotter, at det er en pestplage, at en påklædning kan sammenlignes med hagekorset osv. Hvad kendes det for? Det er fantastisk, at det kendes overhovedet ikke. Det går gradvist ind i kroppen og ind i sjælene på folk. Hvis jeg er i udlandet, så siger jeg nogle gange, så jeg spørger, hvor jeg kommer fra. Så siger jeg, at jeg kommer fra Sverige. Fordi, ja, er det rigtigt? Ja, det er rigtigt, ja. Hvor har du købt det hen? Her, på borta ved kjøkken. Jeg har aldrig set før. Ja, det er godt. Og med chokolade. På hele integrationsområdet, der er det jo Dansk Folkeparti, der sætter dagsordenen. Der er rigtig, rigtig mange danskere, der stemmer på Dansk Folkeparti. Men de vil egentlig ikke rigtig. Der er også nogen, der ikke vil indrømme det. Der er ingen af os, der stemmer på Dansk Folkeparti. Men de har jo gjort meget til at vække alle andre herhjemme. Det må man jo sige. De holder dem jo i tøjlerne på den måde, ikke? Vi har vores danske flag over det hele, og er så glade for Danmark. Og det har jeg også altid været, men jeg er blevet mere sådan afdæmpet.